Jag skulle vilja börja med att tacka Högkvarteret. Jag vet att många har gjort det innan, men det kan nog inte göras nog. Som min pappa sa, han bara, men Imri, vad ska du göra nu? Han var rädd för min ekonomiska framtid. Jag känner att den här scenen är typ mitt hem. Och då kan man, då förstår ni vad baren är. Och att jag har fått många bra vänner här. Framförallt Hanna Wildow, som jag är så otroligt glad att jag lärt känna. Så, fantastiskt. Och jag orkar inte prata mer, för då kommer jag inte kunna sjunga. Vilket jag ska göra, och jag ska stoppa in den här i... Times are changing, it's been said so many times, but the framework is too slow. I know how boys will be boys and choose to continue to be. Girls will be girls, I wanna go where the stages and clocks, I wanna go where nothing remains the same goal. Where the hills are alive, I wanna go. Where the hills are alive with our songs. Okay, alla nu. This place here, I can't hear it. In this town, there is a place.